Antalet biobesök i Sverige har minskat från 55 miljoner 1960 till 17 miljoner år 2000. Och då har Anton gjort en beräkning där han beräknar så här. Han säger 17 dividerat med 55 är ungefär detsamma som 0,31 som då blir 31%. Och så säger han det att antalet biobesök har minskat med 31%. Och frågan är det här rätt? Och jag ska kommentera hans sätt att resonera. Det jag börjar med att göra det är att räkna fram själv den procentuella minskning. Och den procentuella minskningen får jag genom att ta förändring. Dividerat med ursprung. Ursprunget det är 55. Nu räknar jag i miljoner här. Och förändringen det är ju då 55 minus 17. Det är så mycket som 38 miljoner i skillnad. Så jag ska ha förändringen är en minskning med 38. 38 dividerat med 55, det är 0,6909 som då är ungefär detsamma som 69%. Så mitt sätt att räkna så får jag den här minskningen till 69% och inte 31 som Anton säger. Och varför blir Antons sätt att resonera felaktigt? Jo, det han räknar här. Det är ju att han tar det nya värdet här. Nya värdet. Och delar med det gamla. Så det ursprunget. Och när man gör det så blir det här inte en procentuell förändring. Utan det här blir förändringsfaktorn. Så det han får fram här 0,31 det är förändringsfaktorn. Så en förändringsfaktor på 0,31 det betyder att jag har en minskning med 69% och inte någonting annat. Så det här är förändringsfaktorn. Så han har blandat ihop sina begrepp och därför så blev det tyvärr felaktigt den här gången.